Vem kan egentligen bemästra den stora släggan? På Stadium Challenge så kommer det handla mer om precision än om kraft. Släggträning överlag är jättebra bålträning och träning för armstyrka. Det är väldigt bra explosiv träning. Ibland så ser man folk ha den här tekniken, som Jason i en skräckfilm. Och det är jättebra om man har oändligt med kraft. Bra teknik däremot, då kommer jag slå ner släggan. Och jag använder kraften på vägen tillbaka när jag stöter upp, tar ett nytt grepp och svingar igen. Rörelsen känns balanserad. Så det är bara att ta fram era däck och era släggor och träna på. Kom ihåg att anmäla er till stadiumchallenge.se nu på direkten.